Hur hämtar jag då ett brev? Jo, jag kollar min brevlåda på det här sättet. Check mail, och som ni ser så har jag ställt in att den ska hämta posten automatiskt en viss tid också. Check mail, då loggar den in på servern och förhoppningsvis då så ska det ha kommit någonting. Här ska vi se. Linus har skickat ett brev. Då dubbelklickar jag på det. Och Linus frågar om jag ska spikra någonting idag. Ja, det är ju det jag gör, tror jag.